Kanalstafetten 2018 är avgjord. Och faktiskt fick Kleva stryka på foten. För vi hade ett annat gäng som vann. Grattis Karins gäng. Tack så jättemycket. Och Karins gäng består av Erik Framme, Mikael Gren och Eva Rongård. Vem är Karin och var är Karin? Karin har vi där. Karin är... Karin bor här i Grönsön och ni är våran lagledare kan man säga. En bra lagledare helt klart eftersom ni vann. Det här lilla, vad ska man säga, pusslet ni fick göra på andra sidan kajen här, hur gick det? Det gick ganska bra faktiskt. Jag la först ut alla brickorna så jag kunde se bokstäverna. För det var ordet brygga som man skulle bygga ihop där. Men det tog någon minut, men sen så löste det sig. Ja. Kommer ni ställa upp nästa år? Det antar jag. Nu när det gick så bra. Försvara segern här. Och hur ska ni fira det här nu? Jag kan få bli en glass. Lite torra kläder. Ja. Tack ska ni ha. Grattis än en gång. Tack.